Idag så tänkte jag ta med mig barnen till Hågelbys fyra hågård. Grilla lite, kolla lite djur. God morgon. Och så den här. Dina. Är det kallt? Jag älskar naturen och jag hatar naturen. Jag vet, alltså jag kan tro att det är lite så här beroende på vilket humör jag är på. Ja, men du får inget tuggummi, då går vi. Jag har inget problem med att bli smutsig. Men jag tycker att det är jobbigt att bli smutsig. Jag älskar kall, frisk, krispig luft. Älskar när barnen kan springa liksom. Och... Nej, men jag tycker om att vara ute nu, tror jag. Man får inte mata djuren. Inte ens med gräs, står det. Men jag undrar ju om man får gå in och säga hej. Eller om vi blir uppätna. Det är upplåst och det står att man får. Det gör vi väl. Vi gör det. Hoppla in er då. Men de är inga elaka. De är supersnälla. Vänta, vänta, vänta. Oh. Nej, nej, nej. Nu. Vad gör vi killar? Nej. Nej, vänta, vi måste få in jätterna igen. Jätterna, kom. Okej, okay, okej, okay. Oj, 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 oj. Det är bara en get. Hur fan hamnar jag i den här situationen? Jätterna. Alltså just nu känns det mest viktigt att de har en värld att växa upp i. Jag hoppas att de får växa upp i en fördomsfri värld. De får chansen att vara sig själva. När den har gått ut, då stänger du grinden. Oh my god, vi gjorde det! Fasen vad ni är bra alltså. Jag har inga mål med min Instagram överhuvudtaget. Jag försöker att visa det jag själv hade behövt och velat se efter Collins förlossning. Jag känner mig ful och dålig och otillräcklig och sämst och sämre. Och sen och liksom öppnades en helt ny värld upp när jag såg andra som såg ut som mig. Och som tyckte om sig själva eller var liksom självsäkra. Och det hjälpte mig väldigt mycket. Så jag hoppas väl på att få sprida det vidare. Grilla korn! Okej, vänta. Vänta, vänta. Okej, backa lite killar. Nej, men jag försöker bara ge en liksom avslappnad, naturlig, vanlig jävla bild av kroppen. Så jag orkar inte spendera en enda jävla sekund till. På, och jag vet inte, plisa någon jag tror tycker att jag är äcklig. Det är så här, nej, mitt liv. Tänk leva det ut liksom efter mina villkor. Men nej, jag tycker i alla fall om... Och göra utflykter mer. Mm, jag tycker att det är jätteroligt. Jag vet inte om, alltså jag har ju alltid haft, i alla fall sedan barnen föddes, haft ungefär samma syn som jag har idag. Men jag har ju aktivt mer försökt att börja tänka på och inte liksom värdera mig själv utifrån min kropp. Eller andra utifrån deras kroppar och inte lägga någon liksom... betoning på det. Man får se ut så. Nej, man får inte mata djuren. Det är jättesnällt att ni vill det. Men de vill inte att man gör det. Oj! Jag tror att de vill tävla. Tävla. Ja, kanske.